track. Alltså man älskar ju när man har lite förmåner. Alltså varför är det så trevligt? Alltså allting blir lite roligare när det är så här fast track eller sitta business eller... Sitta skryt om det. Fast track. Andermatt, har vi inte sagt det? Nej. Nej, Andermatt. Vi flyger till Zürich. Vi ska åka lite skidor. Vi ska åka, ja det ska vi. Det ska faktiskt bli väldigt trevligt, det var ett tag sedan. Ja. Så nu checkar vi in oss. Det gör vi. Ja. Var det nog med? Nej, det Nej. Var nog allt. Men, nu kör vi, nu blir jag in. Jag vill in. Mickes, nu mår du. Ja, nu mår jag. Äntligen i loungen. Jag önskar typ att man kunde åka hit och bara sitta i loungen. Alltså sen dra hem. Man behöver liksom inte resa någonstans. Men det finns väl andra ställen då? Ja, jo, det är ju sant. Men jag tänker mer. Nej, men man kan ju tänka, alltså nej, jag vill ha den här känslan om att vi ska iväg. Mm. Men sen så ska vi inte det, för jag gillar inte att flyga. Nej. Alltså det är det, så att jag kan sitta här och låtsas. Dövar du nu? Nu dövar jag. Det här är det bästa medicin, för du vet när jag hoppar på flyget sen, då bryr jag mig inte. Alltså det är såhär, woho! Eller hur? Eller? Så, klipp till flyget. Fel? Så Minkis. Så. Okay. Vi är levande. Det är nice. Ja, du är ju väldigt, väldigt flygrädd. Ja, jag tycker det är jobbigt. Det är helt sjukt. Du kör dina tummar upp. Ja. För att hålla koll på allting. Ja, och nu har vi landat i en jättesmooth flygning. Ja. Eller visst var det? Ja, det var det. Ja. Så det är nice. Och nu är vi här och nu får vi leva 4 dagar till. Ja. Och jag är så glad för det. Verkligen. Ja. Så nu ska vi hitta en taxi. Eller taxin är bokad i och för sig. Men ja. Vi ska hitta den och sen ska vi dra till... till hotellet eller villan. Alpine Lodge. Ja, någonting sånt. Alpine, en villa någonting. Typ ja. Vi bor i. Och sen ska vi väl typ ut på middag. Ja, vi ska upp i berget. Ja. Käka middag. Så ni hänger med. Ja. Sekunder senare så har du bytt om, Mikkel. Ja, man är väl snabb. Ja, men bra jobbat. Ja, du ser jättefin ut. Visa outfit. Det är Goldberg. Alltså, finns det något Alvi? Nej, tydligen inte. Nej. Alvi-mässa. Ja. Berätta om vad vi ska. Jag har ingen aning. Men jag har koll på läget. Vi ska upp på berget. Ja, vi ska upp på berget. Ja. Så, Mikkel. Ja. Redo? Ja. Jag väntar ju på gondolen. Ja, fan. Det tog ett tag att ta sig hit. Det är för mycket. Vänta på gondolen. Nu jobbar vi. Nu jobbar vi uppåt. Ja, då var vi i Alperna. Ja, vad sa du precis? Att det spösnö här. Ja, man säger inte spösnö. Jo, men man kan säga det. Kräksnö. Ja, eller spösnö. Alltså, det är ju så snöig nu. Och nu ska vi gå in och äta frukost. Ja. Vi gick av oss ganska tidigt igår. Det gjorde vi. Det var fantastiskt trevligt. Vi käkade på en japanesisk Michelin-krog. Ja, och det var ju inte som japanesiskt. Alltså, så jag var lite nervös. Men det var tryffelpasta, foie gras. Har jag inte sagt det här redan? Jag får med det. Alltså jag gillar när det känns lite lyxigt. Ja, du gör ju det. Nej, jag gör det. Nu går vi in och käkar. Nu går vi in och käkar. Gud vad gott. Det är jättegott var det. Älskar sån här jag med. Nu ska jag hitta en liten butik. Tror du de har det här? Gud vad du är nära. Hela tiden. Gillar du inte? Nej. Känner du in my zone? Ja men kul. Ja, hur mår du då? Nu ska vi gå och leta rätt på skidor. Sen ska vi ut och åka skidor. Jag vet, men det är, alltså, det är verkligen så snöigt. Jag känner att så här, kan vi inte chilla lite? Nej. Jag tycker vi åker. Ja, det blir skoj. Ja, okay. Hur är känslan, Mikis? Det är inte bra. Inte bra alls, har du ångest? Ska vi skippa första åket? Ja, och mitten åket och sista åket. Det går bara ut, vi tar bild. Ja, alltså det är så det jag kommer göra. Ja.
Tänk på att du har Katja med dig här. Ja. Hon kommer vara din stöttepelare. Och om jag bryter benet, kommer det en sån här snöskoter då eller? Om man bryter benet? Ja. Får ligga sina vagn. Kommer snöskoter, de som jobbar med. Då skickar vi ner det bara. Ja. Det blir bra. Nu kör vi. Fan, precis. Jag har fått upp skidan här. Precis när jag la ner telefonen. Jag har fått upp skidan. Snyggt. Jävlar vad snö det är. Det känns som att inte har något ben när man kollar ner. Du är så duktig, Mickis. Vänta, jag tar en bild för dig. Alltså jag gör det här för att jag älskar dig. Vart åker vi nästa år? Nästa år åker vi till tropiskt land tycker jag. Då är det min tur att bestämma. Ligga på en solstol. Jag tycker det går bra för dig. Ja. Ha, du tycker det? Ja. Mm. Du kör man en pirat. Nej men jag kan förstå grejen om det liksom är strålande sol. Du vet det är såhär pistat i backen. Ja. Alltså jag kan fatta det. Men det här kanske blir lite svårt för dig. Ja, det här är quite a lot too much. Stockholm ja. Ja. Kära Stockholm. Ja. Kära Stockholm, ja. Ja, men vi försöker ta oss ner i alla fall. Ja, det gör vi. Ett år. Looking sharp, honey. Yay. Hur känns åkningen? Nej, men bra. Men man hade velat gasa på lite mer. Men det är lite svårt med så mycket snö och ingen sikt. Nej, det har du rätt i. Det är nu mycket svårt. Don't follow the strawberry. Nej, exakt. Don't follow. Don't follow the strawberry. Kroma. Hur går det, Mickis? Det går okej ändå. Ja, ah, vilken mindset change. Det är kul, men det går okej. Okay. Så länge när vi kommer, desto mer okej går det, känner du. Ja. Vi närmar oss målet. Ja, precis. Det börjar lätta lite som en sten som ramlar på mina axlar. Ja, nu kan du ändå härda ut. Ja, det kan jag. Ja. Men härda ut hade jag kunnat gjort en hel dag. Alltså så, om ni verkligen vill åka. Men jag, det är därför jag genuint undrar, Sara. Just det här är ju inte roligt. Alltså. Nej, men du kan nej, men okej, okay, jag fattar när man inte ser någonting och sådär. Nej. Då är det ju inte kul. Ah. Sen är det så här helt annan sak om det var blå himmel, nypistade backar. Ja. Alltså då kan jag väl förstå det lite grann. Det är fortfarande ingenting jag hade så här gjort för att nöja mig. Nej, alltså då hade jag ju hellre legat i en solstol eller alltså bara suttit på en restaurang. Helt rätt. Ja. Men du ser väldigt fly ut i alla fall i hjälmen. Och... Ja men tack. Sitter lite hård, din S-hjälm. Aj, aj, aj. Ja så det är lite ont här faktiskt ja. Men det går. Grymt. Då ska jag inte klaga mer. Nej. Men det är väldigt mycket snö. Nu är vi glada. Nu är vi glada. Mm. Nu kör vi. Snart med det. Andermatt levererar i alla fall. Ja, det är snö kan man säga. Snö levererar. Ja, men bra Mickis. Ett åk. Va? Ett åk. Ja, men det är ju långbacke. Ja. Ja. Nu så går vi in på Alphitte. Ja, det gör vi. Gud vad trevligt. Ja. Men det var lite mysigt här i slutet. Transportsträckor kommer jag ju på vara min grej. Ja, det är ju det. Ja, men det är så här lite planare. Lite så här, framförallt när det är så mycket snö. Mm. För det här är ju inte som jag sa, det är ju inte, liksom, det är inte optimalt. Nej, det är ju inte det. Nej. Men det är ändå kul att vara här med dig, Mickis. Ja, men jag är ju superglad att vara här också. Ja. Jag tycker allt med Alperna i toppen, förutom skidor. Alltså, ja. Jo, men det är så här, Alpin är mysigt, alltså den här små stugor är mysigt. Ja. Sen just den här lilla delen. Åka lagg. Åka lagg, ja, det är inte jag. Nej. Men man måste inte gilla allt. Ja. Nej, nej. Är det är inte min grej bara. Och, in med dig nu. Ja. Vad är det för underlag? Är det är svårt nu. Jag är nybörjare. Jag har förklarat underlaget liksom. Ja. Tjockt. Ja, men det är tung snö. Tung. Ja. Hur går det för... Hon kanske har gjort en volta bara. Ja. Hade du en trevlig lunch förresten? Jätte. God mat. Jättegott. Otroligt. Ja. Mysigt ställe. Alphytte, eller vad heter det? Ja. Ja. Bra, Janni. Bra själv. Fan, vi älskar skidor. Ja, jag älskar det här. Men kanske inte just det här underlaget är inte toppen. Nej. Älskar det annars. Ja. Nu kommer grottmänniskan. Nej, men Janni, vi måste ju prata om den här stilen Mickis har. Vilken? Ja, men så här fluffjacka. Men jag är ju likadan i blå. Ja, men är det coolt eller? Nej, men alltså... Jag köper hennes visir. Ja. Det är okej. Okay. Men fluffjackan, alltså... Den är ju cool. Är det tjejer som tycker det eller? Jag tror det är lite stylish. Ja. Men det är nog att du ska ha den om du är duktig typ. Förstår du? Jag tycker att någon är duktig som ändå vågar ta sig ner. Hon hade ju kunnat sätta sig på röven. Ja. Eller på din rygg. Ja, det vill hon ju inte. Hon har en speciell teknik nu. Ja, det har hon. Men hon kör ju plog. Ja. Ja, men nu.
Oj. Oj, hejdå. Nej, sluta. Inte skratta. Ja. Du är jätteduktig, Micke. Du är grym, Micke. Det är bättre om du står på skidorna. Men det var ju svårt här, till och med jag. Ja, absolut. Jag ramlade också. Det är ju så tråkigt att hon måste uppleva det här egentligen. Ja. Jag har sagt till henne, direkt... du måste testa åka Alperna. Det är hon nice. Hon får inte direkt mer smak av det här. Nej, det tror jag inte. Ska du sätta på slow motion, tror jag? Det blir jobbigt att ta upp. Kör nu. Snart nere på transporten. Hur långt är det kvar ner? Det är ont i mina ben. Det är snö som du bara fan. Hatar det här. Jävla skit. Ni är syskon, va? Inte fan vet jag, bryr mig inte. Vad tänkte du med att gifta dig med mig? Nej, jag har ingen jävla aning. Jag börjar fundera på vad jag gör nu. Nu är vi snart på. Är det här transportsträckan? Kan bli en annons att jag är ute och ser efter någon som gillar sol, värme. Ja. Ja. Lyx. Absolut. Lyx. Ja. Champagne. Men ser du snövit där nere? Va? Ser du snövit där nere? Ja, vi såg det. Och de sju dvärgarna. Där efter det kommer det vara. Och där dit ska du, sen är det transport. Kör vi, Mikis. Nu kör vi. På med visita. Jag svettas ihjäl, jag har ju din flis på mig. Den är jättevarm. Ja, det är faktiskt inte ens kallt. Nej, jag svettas så jag har ju tagit av den. Ja. Okej, nu kör vi. Jag tror det är lätt om du tar ut galgen. Jag syftar på dina stora armar. Ja, no shit. Ja. Det var liksom ingen som missade det. Nej. Nej. Hur känns det? Det är skit. Men ska jag ta dig på ryggen? Nej, men jag kan gå nu då. Nej, men det tar ju för evigt. Nej, men det är för ska du inte åka snö med mig då? Det är för mycket snö. Åk med mig, älskling. Det är så jävla ont i benen. Ja, men ska jag ta dig? Det är liksom 40 ton snö. Det är som att jag har en lavin på mig varenda gång jag bara försöker svänga. Men hoppa upp på ryggen. Nej. Gip gas, gip gas! Ja, gip gas! Ja, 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 det är super! Brutal! Hepp, hepp! Hepp, hepp! Förbannat roligt. Åh, snyggt! Ah, vackert! Så, Mikis. Hallå. Ja. Nu är vi tillbaka i bilen. Ja, gud, skönt. Du har tuggat mig på din kameralins. Va? Ja, det har jag. Vad sjukt. Vad gav det ifrån? Jag har ingen aning. Men det finns inte. Det är fel kommentar. Ja. Nu ska vi gå till spot. Ja. Mm. Hur känns det nu efter skidåk? Det känns jätteskönt. Alltså, jag tycker det känns skönt att det inte bara är att jag är dålig. Typ. Jag är inte dålig på det. Men det var jävligt tufft idag. Det var väldigt mycket snö. Och jag tycker inte att sånt är kul. Liksom. Jag är lite rädd. Nej. Nej. Men spa nu, Mikis. Spa ska bli skönt, ja. Och det var ändå kul. Alltså, jag har haft kul idag. Jag har haft kul hela dagen. Kul. Du då? Ja, jag har också haft kul. Bra. Du är rolig. Ja. Du med. Ja. Men gud, vad den låter. Ja, det. Ja. Men nu spar vi. A few hours later. Nu är jag i mitt rätta mode. Ja. Kan du säga sjuka sjömän? Sju sjösjuka sjömän. På de sju haven. På de sju haven? Nej. Kan du säga? Kan du säga ungkar efter varandra? Nej, det tänker jag inte göra. Jag vet precis vad det blir. Hur är läget, Fink? Bra! Ja, nu heller blir det lite fondy. Ostfondy. Ja, det ska bli spännande. Ja, okay. Det har jag aldrig ätit. Oj, nu har Didrik på ramla. Ja. Rubert. Rubert Didrik. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Ja, var det? Ja, unglaublich. Ja, var det mitt rans? Var det mitt rans? Åh, bytt kläder idag.
Jag och Janne var ju så smarta, så vi tog ju med alltså en outfit att dela på. Hon hade den igår, jag har den idag. Ja. Så det är liksom våran suit, så det är inte Jannis. Nej. Vad smart att du inte har din wingsuit idag. Ja. Karl Alfred. Så mycket skit jag har fått för den. Ja. Ni kallat mig Karl Alfred sen jag liksom ställde mig i backen. Men jag älskar den. Jag kommer att vara med den jämt nu bara för det. Cool. Jag tycker den är svincool. Ja, men idag är det lite bättre väder. Idag är det faktiskt väldigt mycket bättre väder. Ja, men jag sa just det att jag tycker att det är helt otroligt att jag ens gör det här en gång till. Ja. Det är helt sjukt. Ja, det är helt otroligt. Ni som såg mig igår. Men jag tror du kanske börjar gilla det snart. Alltså, nu är det så här, nu längtar jag efter lunchen. Eftersom att alltså det är inte så här, jag har inget pirr för att åka upp backen. Jag vill ta bild i gondolen, jag vill äta lunch. Och sen känner jag mig ganska klar. Jag kommer bara vara nöjd om jag kommer ner för backen. Ja. Alltså nöjd. Glad. Ja, vi återkommer till det. Ja. Nu sticker. Ja. Bra Mickis. Ja, det här går ju lysande. Nej, lika jävligt idag igen. Nej, jo, här är så illa. Ja. Ja, det här är inte min grej. Alltså det är inte det. Jag försöker ändå vara positiv. Alltså i huvudet. Men alltså det går åt helvete. Ja. För jag hatar det. Jag har brutalt mycket hatar det. Nej, alltså jag vill gråta. Så mycket hatar det. Det ser ut som det är kul. Men vi försöker hålla humöret uppe. Nej, jag vill hitta en lift och så vill jag åka ner. Och åka hem. Toppen! Mycket bra. Okej, kapp Janne här. Bra Janne! Du är grym ju! Så Mickis. Hur känns det? Inget bra. Inget bra. Du är ju upp för dagen. Ja. Jag har redan gråtit. Ja. Hade det riktigt mält av. Ja, det var brutalt. Ja. Men vilken tur att jag inte blev irriterad på dig. Ja. Riktigt bra. Nej, men det är ju för att jag får ju panik. Ja. Alltså, Nu måste vi sätta oss och googla lite så vi vet att vi tar oss till lunchen utan att åka skidor. Ja. Alltså jag kan åka ner så här i transportsträckorna. Ja. Men dit upp åker jag aldrig mer. Nej. Alltså aldrig. Fotobomb. Ja. Jättekul. A few hours later. Hej. Hej. Vad gör du? Vadå? Vad gör du? Jag sitter på mig skidorna. Nu ska vi ta tåget ner. Det har vi har tryckt i oss lunch. Ja, jättegott. Fantastiskt lunch på Ustria Alps. Kan slänga upp en bild här. Ja. Jättegott var det faktiskt. Brutalt bra. Ja. Ja, men nu ska vi ner och så ska vi på Cheddar. Ja, på ett spa. Gud vad skönt. Det är liksom lite mer... Nu är jag lite positiv igen. För nu är den här dagen snart slut. Alltså med skidorna. Vi ska ta tåget ner, har vi bestämt. Ja. Känns jättebra nu. Precis. Så planen är spa. Ja. Och sen middag på Cotton Club. Sen ska vi hem och packa. Vi sa efter Cotton Club vill vi lite vara myskväll i hotellet. Nej. Ja. Ja, i lägenheten. Ja. Dra på en film. Ja. Ja, bara ligga där, hänga... Perfekt. Ja, och packa. Nu kör vi. Nu sitter lite bättre. 7 years now on this boat and we all know where we belong. Just wait. Wait for our home to show on the horizon soon. Hej. Hej. Dum. Jättefint. Jättefint. Filmar du eller? Ja, filmar du. Okej. Hej, allt bra? Jag mår bra. Ja. Thank you.
bakis. God morgon. Alltså jag har sovit så dåligt i natt. Ja. Jättejobbigt. Du men... skyller på att jag har snarkat. Du har det. Jättemycket. Hörru du. Mm. Vilken jäkla resa det har varit. Ja. Det har varit så kul. Ja. Alltså verkligen. Vilken var höjdpunkterna? Alltså middagen igår var kul. Ja. Jag tyckte lunchen i förrgår var jättekul. Ja. Första middagen var också jättekul. Alla lunch och middagar med andra ord. Ja, precis. Michelin-krogen första. Ja. Japanska, den tyckte jag var roligast. Cotton Club var, jag skulle säga, topp tre roligaste middagsupplevelsen. Ja. Eller häftigaste. Ja, och godaste. Absolut. Problemet är ju där att det är för hög musik. Så jag kan inte prata. Nej. Men det var fine. Alltså, för det var ju så här, det var ingen av er som kunde prata för det var sån hög ljudvolym. Men ja. Då tror jag man måste vara lite, alltså vi kom dit alltså, nyktra igår. Ja, precis. Ja, och jag tror man måste vara lite liksom i festmode. Ja. Då blir det där fantastiskt. Precis, och sen Jedi. Jedi var fantastiskt. Ja. Oh. Hela resan har varit 10 poäng. Det har det. Ja. Minus skidåkningen för min del. Minus skidåkningen för min del. Men annars var det toppen. Ja. Älskar Alperna. Men var det första gången vi gjorde en resa utan barnen på 2 år? Mm. Ingen fler va? Jag tror inte det faktiskt. Nu åker vi hem till våra barn. Ja, vi båda har ju längtat efter dem sedan dag 1. Va? Ja. Barnen. Alltså, typ därför jag grät igår i backen också. Jag var så här, jag vill bara hem nu till... Nej, du grät i backen för att du var rädd. Ja, och för att jag hatar skidåkning som jag sa till dig. Och jag försöker liksom. Med de orden så avslutar vi... Vloggen. Den här resevloggen. Ja. Kul. Kul. Sköta ses hemma. Det gör vi. Tack. Hej.